Att tvätta och polera golv, det är ju egentligen ett ganska otacksamt arbete. Så det finns ju alla anledningar att försöka underlätta det för sig så gott det går. De här fem kaskoprodukterna känner många av er redan till. De hjälper er att utföra ett effektivt arbete. Och för att visa vad jag menar så ska ni få se några scener ur en tidigare husmorsfilm. Vi ska börja med kökspolish. En polish för hårt utsatta ytor, den ger ett bra skydd för nytvättade golv. På 20 minuter är golvet blankt, slitstarkt och vattentåligt. Men för parkett och ljusa golv använder man Lustra Blond. Det ger en glasklar glans och bevarar golvens egen färg. Golvrent är bra för den dagliga rengöringen. Det tar inte bort glansen och det är bra för målade ytor också. Ungefär en gång om året bör man ta bort gammal polish med Casco Polish borttagningsmedel. Allt för många lager kan missfärga golvet. Någon gång ibland när man har bråttom kan man ta tvax. Men då på golv som redan är polishbehandlade. Det både tvättar och ger ny glans på en gång. Detta om golv. Och här någonting nytt för mattor. Två produkter som Casco gjort tillsammans med Wahlbecks mattfabrik. Med fläckrent tar man bort fläckar på mattor och grövre textilier. Och jag ska visa er hur man gör. Man skakar flaskan ordentligt. Sen sprayar man runt ytterkanten av fläcken, så här. Och sen in mot mitten. När det har torkat, borstar eller dammsuger man bort pulvret. Om man ser att det blivit ljusare där fläcken varit, så behöver hela mattan göras ren. Då tar man mattrent. En flaska räcker till ungefär 20 kvadratmeter. Först dammsuger man mattan. Skakar flaskan ordentligt. Vänder ventilen neråt och sprayar på ett tunt, jämnt skikt. Man tar ungefär en kvadratmeter i taget. Arbetar ner skummet med en fuktad svamp eller borste. Skummet tränger ner i mattan och löser upp smutsen. Efter ungefär 2-3 timmar är det torrt och då dammsuger man. Och mattan är ren och fin igen. Ja, med fläckrent och mattrent så är det lätt och ekonomiskt att själv rengöra sina mattor.